Hej och välkomna! Nu har vi kommit till en stadsdel i Trollhättan-Strömslund och delen är den här delen, heter Torngården. Här finns det en del byggnader från Trollhättan och Västra Götaland som är lite äldre. Håll till godo! Den här typen av stuga kallas för ryggåsstuga. Den här typen av byggnad kallas som ni ser redskapsherbre, eller redskapsbod kanske man kan översätta det som också. Här har vi två stockar som har tagits upp ur Göta älv. Och de sådde sig själva ungefär 850 och fälldes år 1002 cirka. Här har man byggt upp en liten by. Och husen till höger är troliga boningshus och huset till vänster är mangårdsbyggnaden. Troligtvis från 1700-talet på alla husen. Och här har vi en gravhög som ligger inne på forngårdens område. Tack för att ni tittat. Prenumerera gärna och dela filmen så ses vi nästa gång. Hej!